Det är från en tecknad film. Alltså det var faktiskt en av de mer krävande scenerna. Tja, jag heter Manuel Concha. Jag heter Cardo. Cardo Rassassi. Manuel Concha. Och nu ska vi gå igenom bankscenen i filmen. Ja, det här är en spoilervarning. Så för er som inte har sett filmen än, stäng av på en gång. Om vi pausar redan där. Okej. För er som inte vet, det är inte Cardo och Agnes som går med rökgranaten. Men han går jävligt... Det är George Clooney och Jennifer Aniston. Exakt, vi hade bara råd med George Clooneys baksida, om man säger så. Men det blir bra. Då går vi in. Boom! Det brinner utanför! Alla måste utrymma lokalen! Utrymme! Alltså, det här är inspelat i en sån här man kan hyra kontorshotell. Så att vi har byggt ett valv och byggt det som en bank. Och det var inte så mycket folk på grund av corona också och så vidare. Öppna bankvalvet, jag kommer sätta mig på ditt ansikte så du kommer se saker du aldrig sett förut. Ge mig den jävla nycklarna. Han som du knockar här, han är ju, vi kallar han för vapen-Janne i filmvärlden. Ha. För att han har hand om alla vapen och sådär, och han är stunt. Så vet du vad grejen är? När jag skrev scenen och tänkte på det, det är från en tecknad film. Jag sa det, jag kommer inte ihåg det, men jag sa det. Och det var så att han bara drog i nyckeln fast han var i en toalett. Skit i det. Vad fan gör du? Varför knuffar du? Jag har inte gjort någonting. Det är du som gjorde det. Var det jag? Men vad var det han gör? Alltså du jobbar sjukt mycket med din kropp. Alltså du är grym på det här. Tack som fan. Alltså faktiskt, alltså. Tack så mycket. För det är ändå smällen i fönstret och sen dörren och den här också. Men jag tyckte det blev skitbra. Och vi körde två kameror för alla er som är tekniskt intresserade, så att jag filmar, jag tror jag har närbild, nej jag har den här helbilden som vi ser nu. Och så är en annan operatör som kör närbilden. Men jag tyckte jag behöll helbilden i klippningen för att jag tycker att fallet så gör allt liksom, ja. Bryt mig så klippet, bryt mig så klippet. Vänta, var fan är pengarna? Fuck. Det var här de låg, vad gör jag här? Jag såg dem. Fuck. Men i alla fall, sen så går vi in i valvet. Och valvet är som sagt, det är helt uppbyggt. Det är liksom... Jävligt snyggt hur de har gjort det. Ja. Det är svårt att filma med sedlar. Så det är någon lag på det såklart. Men det har tryckts upp. Det finns en person tydligen som, i Sverige som har hand om sånt här. Faktiskt med sedlar. Det är faktiskt de som är riktiga sedlar, alltså eller nutidssedlar, de har vi gjort digitalt. Till exempel när du tittar in i banken. Du vet, vad mycket sedlar det finns. Första gången, då är det gamla sedlar som vi har filmat, men jag har lagt det digitalt, har vi tryckt in nya sedlar. Det är faktiskt inte. Men okej, i det här bankvalvet... Du har inte kollat det! Titta ju! Alltså det var faktiskt en av de mer krävande scenerna för mig. Jag tror kanske för Agnes också, just på grund av energin i scenen. Kläderna, det var väldigt varmt. Så att den var tuff. Den krävde att man liksom var här uppe hela tiden. Och sen samtidigt, den dagen skulle vi göra början där allting ska stå stilla. Just. Så det var liksom mycket att tänka på den dagen faktiskt. Så det var en av de krävaste dagarna faktiskt, skulle jag säga. Ja. När vi gjorde början, då gjorde vi så här. Jag tog ett djupt andetag, höll andan och stod helt stilla. Ja, och så går vi med kameran igenom hela banken. Och tanken var först att vi skulle börja utifrån in. Och sen se honom, karaktären, och sen så börja loggan och allting. Men i klippningen så valde vi att gå baklänges. För att vi ville börja med att se honom först. Presentera honom, vem han är. Och sen går vi ut. Men det är egentligen att vi filmar i hög hastighet. Många frames per sekund. Och jag hade studerat det här. För att det finns ju det riktiga sättet hur man gör det. Då hyr du in en kran som är en speciell motion control. Som tar samma rörelser och samma bilder. Så kan du göra det här överlappa. Men vi hade den budgeten, så vi gjorde så här. Kan du blinka inte, bara ha ögonen öppna. Och i och med att vi började utifrån, ja, jag vet. Så jag var ju tvungen att ha koll på när de började, liksom, när jag kommer in i bild. Och så på ett djupt andetag, håll ögonen öppna och så ska de komma in hela vägen runt. Och så till slut märkte man att mina ögon bara, jag kan inte mer.
Det är faktiskt så här. Alltså, kommer han precis bakom honom, då blinkar han. Ja, då passar jag på så här. Direkt kommer runt igen. Så det, men det var jävligt bra, det var faktiskt bra. Det var coolt, alltså bra, den är bra. Cool, hela den sekvensen. Alla de här exteriörna bilderna, polisen är där. Då var vi själva. Det var rätt mäktig känsla att spärra av. Vi spärrade av en stor del av Stockholm, centrala Stockholm, för att göra de här scenerna. För att vi skulle ha då skjutvapen och allt möjligt, och det var en polishelikopter. Alltså det var mycket att göra. Men det är bra. Och sen så kommer de ut här ur valvet. Vänta. Och där när hon kastar den, där har vi lagt till ljudet att hon säger fuck. Ah. Jävlar vad det är skit. Det är alltid häftigt hur man aldrig blir träffad av en enda kula när man... Eller hur? Du på taket! Taket aldrig! Vad har min psykolog sagt? Bryt ditt beteende, släpp din oro. Igen! Okej, bryt ditt beteende och släpp din oro, jag! Vänta! Kom igen! Och då när de springer iväg från banken upp på taket, då är vi på en annan location som vi spelade in. Jag tror att det var för första eller andra inspelningsdag. Andra? Nej, jag tror det var andra. För andra. Det var min och Agnes första inspelningsdag. Så var det. Ja. Andra inspelningsdag. Så vi kastades rakt in i kaoset. Vilket var härligt. Oh shit! Hur var det för dig att spela det? Alltså att vara liksom så rädd. Alltså, höjdrädd. Är du höjdrädd? Jag är höjdrädd. Du är det? Jag är höjdrädd på riktigt. Aha. Nu var inte det som att man stod på Eiffeltornet riktigt och man ska hänga, men... Ja, men jag kommer ihåg att du frågade mig, typ sa, är det för mycket liksom och sådär? Ja, man vill alltså... inte att det skulle vara överdrivet. Nej, precis. Men jag tyckte att det var bra. Vad fan, var ändå här uppe liksom? Sen när man ser scenen också, man ser att han har ju space, men det spelar ingen roll. Det är bara det att han är, du vet, han exakt. Är... Exakt, för är honom är det liksom... Det är jobbigt. Vadå då? Titta inte ner! Polisen är snart här, kom igen! Oh. Den här bilden, den är gjord baklänges. Really? Ja, du håller på att gå upp egentligen. Kolla, om jag gör den baklänges så ser du att du håller på att gå upp. Sen har jag bara lagt ljudet att du säger åh, åh. Ej, se. Tack för att ni tittade. Och är det några frågor så sätt dem där i kommentatorgrejen så kommer vi svara på dem. Yes. Kanske inte jag, kanske inte Kado, men någon kommer att svara på dem. Yes. Och glöm inte att se Swedish på Viaplay.